Sådär ja, ännu en dag, ännu en discgolf-video. Vi kommer köra back nine här på Åsbo. Åsbo, okej, okay, Åsbo. Här i Lugnet i Falun. Back nine, samma dag. Men vi köttar bara på. Jag känner att nivån i energi är låg för mig. De andra får dricka öl, jag måste köra bil. Så ja, man blir ju lite ledsen liksom. Sen ligger jag ungefär på 723 stycken kast än så länge på 9 hål. Så. Ja, men vi kör väl igång då. Vem är det som börjar? Victor. Norrlands Victor. Håll igen här. Ont gör det i hjärtat. Ja, men det är det jag menar. Jag körde exakt intro så att jag hatade det för dricka öl. Sen bara, håll i det där. Victor. Han håller på att dopa sig. Victor blir ju bättre och bättre för varenda djup i kroppen. Ser du? Åh, kolla den där kicken! Nej! Ja. Victor, det där är så äckligt. Det där var din, men stila var inte. Nej, det där var min överstabila pass. Ja, jag har en till. Du ska inte säga någonting. Har ni tränat på kickare? Ja, lite. Du vet, de flesta håller på att träna på puttar och skit. De tränar på att kasta i trä. Och kom du. Är du med? Du ser den. Kan vara is. Kan vara ljus. Hur kan ni missa allting? Det finns 7000 träd på 200 meter. Vi står här med Victor som kommer berätta sin bästa YouTube-strategi. Lägg upp bra filmer, så mycket likes. Och Jag bara ja, det var ett. Två. Ja. Ha med mycket naket. Har du haft. Okej. Okay. Och tre. Mer då? Mer naket, vet man. Okej, det är där. 40 000 videos på den här tittan. Fråga mig igen om sex djupingar. Det är så här, ja. Få många likes. Det är som att fråga, hur blir du rik? Skaffa mycket pengar. Captain Obvious strikes again. Ja, ah, får vi se vad det är då. Det är kul. Åh, jävlar. Det var ingen 12 i speed där, va? Nu är det jag som slutar dricka öl. Vad fan hände det? Oj, vad fint. Jag tror på det här. Jag räddar ner alla väntor på vägen. Det kan vi fan göra. Det kan vi göra. Let's try.
Åh jävlar! Alltså trädviskaren kan man kalla det. Yeah. Han är inte den här taget. Ja, det där. Åh jävlar. Den hade aldrig slutat gå. Nej. Rakt i korg. Nej. Utan den där kicken har du varit helt väck. Ja, utan den där kicken har jag laddat ner på 10. Ja. Get. Get back. Jag kan inte ens kasta sig. Jag gnällar på. Jag har jag gnällt? Nej. Jag såg på det och tänkte göra det. Nej. Jag tänkte gråta. Jag tänker bara gå rakt på, tänkte jag. Rakt i korg, eller? Ja, håller ni på att snacka om? Ja. Fy fan, vad flaxigt. Ja. Men det är ju riktigt. Ja, det är bättre mer för det. Ja, för lika precis. Det är lättare att mjukt, liksom. Ja. En anktröja, för du låter som en jävla anka hela jävla tiden. Nej, min skärt på det. Här då! Oj, vad den drar. Den kan rulla. Den här rullar ju på stort. Håller man sig där låt. Jaha! Hallå? Vart du var? Nej, det är jätteobiga. Nej, men det är inte så att jag vill kasta någon bra kast! Spel, fan! Var det under förbjudet? Ja, alltså det är minus 3-2, så man tycker att det borde vara en bra kast. Bara fin på det här, du vet. Bördin, jag tänkte på det där, rullar alltså. Är det obel? Ja, det här är det.
Vilka jävla starka är de här? Inte alls. Vi ser oss inte. Kör den, hela armen. Stilla stå. Oh. Yeah, wow. Wow. Det var bra. Vad fan? Vad fan? Vad fan? Vad fan? Vad fan? Det är en lilla, den är en tur som har kvar med den där bilen. Där inne. Ja. Det är fan vad sig. Fan vad sig. Fan vad sig. Oh! Kom man får det. Till en bil liksom. Ford! Ford! Sätt den i nacken där. Ja, titta. Lägg den på här. Det är jävla kul. Det är ju bra. Det är ju det här med. Det är ju vacker. Oj vad det blir bra. Ja, men för fan!
Kapprol Ove. Reverse turkey. Nej, den är det Ove. Är det då? Med datum! För en gångs skull! För en gångs skull så har jag moder discgolf på min sida. Nu kan jag äntligen gå under plus 30. Ska vi gå 18 till eller? Nej, fan. 18 djup är jag med på men. 18 djup, den är också med på. Kommer alla ut på färg, det är något som är helt fel. Kolla kicken, det är helt... Fan i skogen. Du ligger ju helt uppe där nere. Jag hade gjort om jag inte hade träffat också. Nej. Då hade du gått OB. Så ja. Nej. Nej, nu. Typ där han ville vara. Jajamensan. Lite.
Sneaky, sneaky. Mycket vackert. My man. Prova. Frågor på det? Nu tänker jag förklara här exakt vad jag ska göra. Kolla, jag tar en rock. Jag kastar den så här. Den kommer jämna ut sig, sen kommer den gå vänster. Kolla nu. Där var den. En jävla boomerang jag kastar den! Okej då, så nu kommer jag alltså... Nu kommer jag alltså bara kasta, utan att tänka. Jag hatar mitt liv! Jaha, är det jag igen eller boys? Ja. Det var dubbelkolla, bra. Nej, men jag tar den här rocken, den har funkat ganska bra för mig än så länge. Din pik, den var så jävla kraftig, men kortvarig. Det är ungefär som... Jag hatar mitt liv! Nej, jag gör det inte det. Så här har vi alltså en ganska enkel 15 meters putt för dubbelbugge. Gissa. Så jag rullar. Är du klar? Du kan det där bra sätt, tror jag. Took my line, man. Took my line. Took my line. Oh, jävlar! Där kan vi kalla drift då. Fy fan vad ont det där gjorde. Jag har redan lagt min inköpslist. Så jag lägger till en hel kniv. Det är ett strip som jag alltid köpt igen. Ja. Oj vad trevligt. Är ni med nu boys? Jag vill vara kaxig. Fast det kanske inte någon är den bästa. Här har vi den. Nice. Nice birth of muck. Hur fan puttar som dig? Dag ett. Avklarad. Nu är det öl. Och, jag vet inte. Öl. Vi tar skåren bara. Naket och spel. Naket och spel. Ja. Skåren blev... Viktor 12. Bam Bam 16. Mattis Jeppe 21. Carmens 33. 33? 33. Så där har vi det. Gilla, subba, kommentera. You know the drill. Dela med farmor. Fan vet jag. Jag vet vad fan du vill.